träffade Walter första gången. Det här är ju jättelänge sedan, alltså, men 77, 70, alltså sent 70-talen och sånt där. Man tänkte så här, han var ju vuxen typ och var liksom lite popstjärna. Skulle han liksom släppa en platta, eller han skulle göra ett dubbel live album ihop med Demis Rossos, eller han skulle på turné med du vet, det var hela tiden såna här grejer, och så man fattade inte så mycket av det där, men man var imponerad. Sen började man fatta efter ett tag att fan, han kanske inte kan lira själv riktigt ens. Jag trodde han var kanske att han var liksom typ den största. Det blev ju inget, vi var ju skitsura och sådär. Vi tänkte att det här kommer ju bli vårt stora break och sådär. Så skulle det vara sån här blackspot-skinn, så här svarta som man slog på, så satte jag bilder på Walter Kurtzson istället där, så jag hamnade på. Så att, en ganska bra motivation, du vet, lite så här man sätter en boxboll eller något så här, och så sätter man upp huvudet på någon man inte gillar och så. Frågade lite sådär, och varför har du satt upp bilder på mig på trummorna och sådär. Och då sa jag det att det där är en ny grej, sa jag till Walter. Sådär, att, det där är så, trummisen i Marcus Österdals orkester till exempel, han har sådär. Och Ola Brunkert, han har satt upp på olika, han har sådär in group, han har sina förebilder på olika sådär. Och då sa Walter, jaha, jag fattar, fan, då känner han sig jävligt hedrad och sådär. Så. Men jag skulle inte ha slagit lika hårt på trummorna, så skulle jag kunna säga att jag minns.